Life's really busy. I'm freelance, my husband's freelance, we have two young children. There's just never enough time in the day. It's not that I don't like gardening, in fact I love gardening. It's just that mowing the lawn is the least exciting bit of doing the garden. When Mimo arrived, he got delivered by a dealer and the dealer set Mimo up. What they have to do is they have to put a wire around the edge of your lawn, just inside the edge, so that Mimo knows where the edge of the lawn is. As a gadget journalist, I have tested robotic mowers in the past, and some of the early ones, you had to take them out of the shed, pop them on the lawn, leave them going, plug them in, recharge them, and by the time you've done all that, you could have probably mown the lawn anyway. The latest generation of mowers now, they have a little docking station at the side of the lawn, and they do the mowing for you at whatever time of day you want them to, and then they just drive back in and recharge themselves, so you just don't have to think about it. My first concern getting Mimo was, is he going to be safe around the children? So my real thing was going and standing in front of Mimo and letting him bump into my feet. And he's perfectly safe with the kids. Mimo is definitely a character. My son does think that Mimo is voice control. We think of him as a little person, not just a machine. I was going to describe Mimo in one word, obedient. That's the thing, is that you tell it what time of day to do it and it just goes ahead and mows and you don't think about it much. Jag köpte en robot för att jag har många vänner som har robotar. Mina föräldrar har en robot och jag tycker att gräsklippningen blir väldigt fin och det blir inget gräs liggande som man drar med sig in i huset. Anledningen till att jag köpte Honda var att jag åkte till handlaren för att köpa ett annat märke, men han hade bra argument för Hondan, bland annat att knivarna böjs istället för att gå av om de skulle träffa någonting, så man inte får knivar i gräset. Och sen så tyckte jag den kändes modernare med litiumjonbatterier. Jag bor i ett område där väldigt många grannar har robotgräsklippare. Jag har hört att ett problem kan vara att de kan bli utstörda av varandra, men Mimon har aldrig blivit utstörd. Eftersom jag har barn så har jag mycket saker i trädgården, såsom pool, studsmatta. Och så har jag träd och rabatter. Fasta hinder kör Mimo runt medan leksaker som bollar och sånt puttar han framför sig. Jag har både barn och en katt. Det känns alltid säkert med Mimo. Skulle han köra på dem vänder han direkt. Och skulle de lyfta den så stannar den direkt. Jag är väldigt nöjd med mitt val av Hondan. Den fungerar jättebra. Skulle någonting vara problem så ställer Honda upp med support och åtgärdar problemen. Tenía una máquina de cortar el césped y pasaba muchas horas cortándolo. Compré el robot para no tener que perder el tiempo cortando el césped y que estuviera siempre bien cortado. Escogí el Honda porque conocía la marca Honda, que había tenido un cortacésped de la marca Honda, que había funcionado muy bien y confiaba en la marca, porque la pendiente que tengo en mi jardín creo que es la mejor máquina para este tipo de pendientes. Y porque funciona muy bien. La Honda Mimo es una máquina muy robusta, muy fiable, que tiene un mantenimiento muy escaso. Prácticamente solo la tienes que llevar una vez al año a revisión. Es una máquina que no me ha dado ningún problema realmente. El césped siempre está bien cortado y tiene una potencia de corte buenísima. Mis vecinos no tienen que aguantar el ruido del cortacésped y la limpieza que tengo en el jardín es mucho mejor que antes. Funciona muy bien, mejor de lo que había pensado y realmente la experiencia es muy positiva. Er is ook een grote grasmat. Voorheen deden we dat ook gemotoriseerd met een zitmaaier en met een andere maaier. En sinds een week of 3-4 hebben we dus ons Honda's aangeschaft. Wij noemen ze ook Mi.
Mo. De een heet Mo en de andere heet Mi. Ja, okay. Omdat we er twee hebben en die bevinden zich natuurlijk in verschillende gedeeltes van de tuin. Dit scheelt ons heel veel werk. Als mijn man dus alleen ging maaien, dan heb ik het over het hele perceel. Dan maaide hij in het hoogseizoen 2 keer 5 uur. Dat is nu aanzienlijk minder, maar we zijn hier zeer content over. Hij is eigenlijk 24 uur per dag is hij in bedrijf. Dat vinden de mensen die hier komen ook heel bijzonder. Ze zeggen, ja, hoe gaat dat dan? Moet je hem dan oppakken en een stekker doen? Nee, ze heeft zijn eigen huisje. Dat laat het dan ook zien. En dan hoor je een klik. Je hoort ook dat hij eraan komt en dan klikt hij zich vast in het huisje. Voorziet zich van stroom. Net eigenlijk met auto's die dan opgeladen worden. Ja. Dus ja, we zijn heel erg content. Jeg er selvstendig næringsdrivende og har det forferdelig travelt, spesielt om sommeren. Dette i kombinasjon med relativt stor hage og hus gjør at jeg så meg etter muligheter for å slippe noe av vedlikeholdet. Og her var en robotklipper et perfekt løsning. Samtidig vet jeg at en robotklipper tilbakefører det kuttede gresset til plenen, og derav får jeg fantastisk bra gjødsling av plenen, noe jeg også var ute etter. Jeg har en håndvask nedfrese fra før av, som jeg vet fungerer utmerket. I tillegg så har den lokale forhandleren ytt meg utmerket service i forbindelse med denne. Når i tillegg Honda tilbyr en plenklipper, en robotklipper, så var det naturlig for meg å oppsøke den samme forhandleren for å få den samme servicen igjen. Nå har min Mimo hatt ansvar for hagen siden mai måned, og alt fungerer utmerket. Den klipper nøyaktig, tar hensyn til bedd og trær, og den følger nøyaktig de anvisningene vi har programmert den til å gjøre. Samtidig har den fungert utmerket selv om det har regnet, og jeg har altså ingen bekymringer for at plenen ikke til enhver tid er flott klippet. Jeg kjøpte Mimoen ferdig programmert fra forhandler. Han gjorde all installasjonen, men i ettertid så har jeg lært meg selv hvor enkelt det er å endre hvis jeg ønsker å ha andre klippetider, eller at jeg trenger å ha hagen tilgjengelig for ballspill eller tilsvarende.